Bra så. Då ska vi ta nästa övning då. Då ska du fortfarande stå i en armhävningsposition. I det här läget så börjar du med att ta fram höger fot utanför höger hand. Så. Och så försöker du sträcka i bakre knät. Brösta upp i en stolt position, bröstryggen. Och sen skiftar du position. Precis så. Nu sträcker vi upp det där benet. Bröstar upp och skiftar. Sträcker upp. Vi sträcker samtidigt på framsidan av det bakre benet och baksidan av det främre benet. Och så skiftar du igen. Precis som förra övningen så stannar du i ytterläge någonstans en halv sekund till en sekund. Precis så pass att du hinner pressa dig själv in i en stretchad position. Känna stretchen en kort stund och sen skifta. Det här är vad man kallar för en aktiv stretch, där du hela tiden får jobba dig in i positionerna till skillnad från en statisk stretch. Det här är att föredra innan man ska göra ett arbete, som exempelvis intervaller som vi ska köra nu.